Så helt enkelt känns man som mitt namn är väl välkomna till vad du är i det. Så idag har vi nått ett mål som jag väntar på väldigt länge. 8000 hela prenumeranter. Jag vill bara tacka varenda som faktiskt följer min YouTube-kanal och stöttar mig för det jag gör. Alltså det är helt sinnessjukt faktiskt. För om jag ska tänka mig 8000 liksom stå och kolla på mig nu. Alltså det är hur många som helst. Alltså det är hur många som helst. Och alltså när jag började med YouTube då var det liksom bara ett kompisgäng. Vi liksom bara gjorde massa videor för att vi tyckte det var kul och liksom ville visa våra kompisar. Så att, och sen började med en egen kanal och började spela in lite så här eget själv, så började spela in spel. Alltså nu är jag här. Och jag bara tackar varenda en, vill tacka Splay, jag vill tacka alla ni som följer mig, alla som har stöttat mig, alla mina kompisar som har hjälpt mig och allt. Alltså det är sjukt alltså. Men som såklart så ska, måste man fira detta. Vi måste ha en special så att jag vet inte fan vad vill ha för special egentligen. Jag vill ha typ att jag har ett alternativ. Ni, alltså skriv vad ni vill här i kommentarerna. Men jag har ett alternativ som jag faktiskt skulle vilja. Och det är att jag kollar på mina gamla videor, på mina gamla kanaler och sånt där med mina kompisar när vi var väldigt små och gjorde volter och håller på. Så att det skulle jag kunna visa. Om ni vill se det så skriv banansås. Nej fan inte banansås. Allt förutom banansås i kommentarerna. Så i alla fall det här är inte specialvideon. Det kommer komma så att. Men jag hoppas ni alla har det bra. Och tack så fan verkligen till 8000 subs. Det är helt sjukt. Tack så fan. Ses.